Hej allihopa, hoppas ni alla mår bra. I det här video jag vill berätta om saker som händer i Sverige och hur jag tänker kring de saker. Så först och främst så jag tror att den politiska läget som vi har i Sverige just nu, så alltså, det kommer ändra och jag tror att varje gång när nya politikerna får regeringen i hela världen, så de försöker visa till deras väljarna att de håller på att göra saker som lovade innan valet. Och det visar sig ofta att de sakerna som de gör är inte så konkreta, och det är bara liksom de visar till bara deras väljarna. Så det är en politisk sak, att saker som händer i Sverige, så jag tror inte någon skulle behöva oroa sig, någon svensk eller någon som har en utländsk bakgrund. Så det kommer lösa sig till slut. Och det är en annan sak också, att så saker förändrar hela tiden, så händer det i hela världen, och jag tror att Sveriges migrationsproblemet kommer låta sig också till slut, som det har låst sig i flera andra europeiska länder och länder där man pratar engelska. Så jag är väldigt hoppfull angående detta, så ingen behöver oroa sig om det här. Det är en annan sak också som jag vill berätta om, att våra politiker offrar personer som är verkligen jobbar hårt i Sverige och försöker försörja sig själv och deras familjer. Och de har integrerat sig här väl och jobbar. Det händer just nu att de hittas väldigt många personer som har arbetstillstånd kommer få problemet, eller de kommer bli utvisade. Så jag undrar bara att varför sådana personer som kommer straffas för allt som händer i Sverige, var är de som har som har skapat eller skapat allt det här som händer här just nu. Så varför är det så? Jag har väldigt svårt att förstå vad är det som händer med den här grejen. Så jag tror vi skulle vara ärliga och berätta om saker som de är verkligen liksom. Vi måste vara ärliga om politikernas fel och alla delar av samhället som har skapat dem. Och de saker som händer i Sverige, den svenska samhället idag. Och så vi måste kunna förstå det också. Att det är inte bara personer eller folk från utländsk bakgrund som har liksom skapat alla de här problemen. Det finns liksom problemen. Så det har blivit fel från liksom folk som har liksom fötts i Sverige och uppfostrats här i Sverige. Så alltså, om vi tittar på statistiker, att de flesta folk som håller på och gängkriminella och sånt, de fötts i Sverige och de hade fötts i Sverige, och det måste finnas någonting fel i systemet, varför sådana personer fötts i Sverige. En sak som jag tror är liksom, som kan vara liksom problematisk, det är att varje människa, så det är naturligt för alla människor att kunna känna sig liksom att den personen tillhör någonstans. Så jag tror alla som fås och uppfostras här i Sverige, jag tror de behöver känna sig att de tillhör till det här landet, för det är en väldigt vanlig psykologisk behov som alla människor har. Så jag tror vi skulle
minska den här utanförskapet och försöka liksom hämta in de här personerna till våran cirkel av livet och cirkel, alltså våran samhället. Det är väldigt viktigt faktiskt. Alltså vi skulle tänka på saker från alla olika vinklarna. Det är inte bara från en vinkel och en perspektiv. Så, och som sagt liksom, alla saker kommer att lösa sig till slut, och som det har alltid hänt, saker händer och regeringar kommer och går, och, men till slut blir allting bra. Så det är bara till alla, jag vill säga bara till alla att det är bara att vara positiv och hoppfull och fortsätta leva deras liv och försöka hålla sig så mycket det går, så mycket de kan liksom hålla sig på avstånd från kriminalitet och olagliga saker. För det finns någon, det måste finnas någon anledning till att varför är saker olagliga, eller varför är någonting olagligt. So be happy and enjoy your life. We will see in the next video. Om ni har någon förslag eller om ni har några andra tankar, ni får jättegärna kommentera på den här videon, och ni får gärna likea och prenumerera min kanal. Vi ses i nästa video. Tack så mycket. Hej hej.